där hemma, det här är Claire Wikholm. Idag ska vi leka med Claire. Vi har lilla Ninen med oss här, lilla gulliga Nin med här. Och så har vi lilla Plutten också. Oj, han är upp och ner. Det här lilla Plutten, då kan Ninen och Plutten leka med varandra. Och så kan de ha jätteskoj. Att se på den här lilla dockan Ragni. Hon är jätteledsen för hon har inget huvud. Och titta här, man målar lite på Ragni här. Man målar på henne här och så blir hon alldeles varm och glad. Titta här, här har vi alla färgerna tillsammans. Här är blå och det grön. Och de leker med varandra och de är så glada. Det blir så bra så på Ragni här. Det är ju inte många som vet att jag, Claire Wikholm, är klärvojant. Nu säger jag något, det var inget. Åh gud, det här är, åh, här målar vi och vi skapar utifrån oss själva. Alltså glada, de är så glada. Jag måste bara på innan vi avslutar. Nej, nej, titta här i hästen Bulle. Bulle är alldeles för lite huller i buller. Du måste bli med huller i buller så här. Hurra! Nu är han mer huller i buller. Nu mår han jättebra. Du måste bli med huller i buller. Här har vi Ninen och lille Plutte. Har ni lekt klart med varandra nu? Det är jätteviktigt att leka med varandra. Ni har också fått leka med Claire idag. Och det är alldeles underbart. Glöm inte bort, hörni ungdomar. Ni måste leka, leka med varandra. Det blir allt jättebra. Det blir allt så bra, men nej, nej. Jag borde ställa ut på Liljevalchs.